i början på en vinter då vi var ganska övertrötta. Och vi kom på idén att Anton skulle bajsa utomhus. Hur fan sommar? Det var på vägen i vinteren. Så jag höll i hans hand medan han försökte bajsa på en parkering utanför hemsen. Ja, för att hålla balansen och inte falla ner på bajsen. Och jag höll på att spy. Och ja. Men det var en rolig grej. Ja, jag har något mer att säga. Skitsnack, säger jag. Förstärkte den igång? Nej. Så det är du som ska spela. Vi kan spela på just det. I were a good reason that to punch a dolphin in the mouth and other good things. Nej. Det här är gamla som de gjort. Det var bra. Ja, ja. Jag missar lite grann. Långt för sommar. Mm. Oh, dang. That's hot. Vi kör upp alla kom. Sen på vers är det inte så där. Det är andra gånger. Jag vill. Det är ju. Va? Jag gjorde inget. Nej, det var inte. Det var inte jag. Hej, jag heter Jack Sundström. Och jag är 18 år gammal och bor i Luleå. Jag har skrikit i snart ett år och ett halvt år. Eller ja, ett och ett halvt. Ja. Jag heter Tobias Wallenström och jag har spelat gitarr sen... Ja... Sen typ i slutet av sjuan. Hej, jag heter Tobias Nyberg. Jag har spelat gitarr i, ja, sen jag gick i femte klass. Och... ja... Jag heter Jonathan och jag har spelat bas i 3 år. Anton Lindgren, 18 år gammal. Precis som alla andra i bandet, spelar trummor. Förra av Burning Bridges och jag spelar trummor i ungefär 3 år blir det nog i... Nu tror jag spelar ungefär 3 år. Jag har gått i samma klass som Anton och Tobias och Jonathan sen... Ja, sen första klass tror jag. Ja, allt började ju med att jag spelade musik med några andra personer i ett band som heter Bleeding Gaia, som inte längre finns. Och ja, jag var ju tvungen att sluta i bandet för att jag var för ung och ja, jag var väl lite helt engagerad i att bli bättre och spela seriöst. Det började som, jag, innan jag började spela trummor så gjorde jag ingenting annat, jag typ fan gjorde, satt hemma hela tiden. Ja, det var väl efter musiklektionen när vi hade ett litet hål där och då började vi som där typ svammelspela med varann. Jag och Tobbe och Anton och Jonte spelade så här på rasterna och efter musiklektionerna satt vi kvar och spelade. Ett tag spelade vi mycket Nirvana typ och så till slut gjorde Tobbe en egen låt så vi började prova spela. Sen så hade vi en tjej som hette Malin Sangen i en klass som sjöng med oss på lektionerna. Men vi ville såklart ha en killsångare för det är mycket häftigare. Ja, först då var vi bara vi fyra. Så var det Anton Olsson som sjöng, kommer jag ihåg. Han ville bara spela akustiskt så då stack han. Det kom Tobbe till mig och... Fråga mig visste var det fanns replokaler eller någonstans där man kunde repa. För att han och Anton Olsson hade tänkt att göra, ja, någon musikgrej. Och då följde jag med dem och spelade med dem. Så då började jag ju med bandet Blue Viagra. Då Anton Olsson sjöng, jag spelade gitarr, Tobbe spelade gitarr. Och så fick vi in Jonte och Anton. Anton på trummen och Jonte på bas. Och så sen så blev det så att vi gick med i ABF.
Och då hade vi... Vi fick en lokal som var på gamla ungdomsgården. Där vi stod mycket godis under tiden vi repade där. Och vi började med ABF och spelade för dem ändå nästan i, kanske lite längre än ett år. Sen så ville vi byta som spelade på bättre grejer för att det var ofta problem med utrustningen. Och... Jag vet inte riktigt. Och så fick vi ett erbjudande om att fara till en helt egen lokal med bra grejer och sådär. För MBV så vi bestämde oss för att ja, lämna ABF och börja spela för MBV eftersom vi blev lovade bättre ja, utrustning, grejer och saker att spela på. Och det gick ju väldigt bra för att grejerna var bra och det var kul att spela igen. Och ja, det gick ju ganska bra. Skrev några låtar, men då där ett tag då var han som ointresserad och började vara med kompisar istället. Han dök bara inte upp på repen utan att säga någonting. Så då kände jag att ja, men då tar vi in Malin istället som gick i vår klass tidigare. Sagt och gjort och så började vi repa med hon. Men kände vi inte riktigt som hade trycket i rösten. Men jag tror inte det var vi som kicka henne utan hon sa att hon inte ville vara med längre efter att hon kände som att vi inte ville ha hon där. Ja, men det gjorde inte så mycket. Sen spelade jag ett tag utan sångare tror jag. Och sen får jag ett meddelande på min computer. Det var en tjej som gick på samma skola som oss. Så då skaffade vi Amanda Johansson. Ja, de hade pratat via datorn tror jag det var och sånt där och hon kom och provade någon gång och så ja, fortsatte så där. Då började hon repa med oss och vi spelade in en gång och spelade in två låtar och så. Till slut efter ett bråk med Tobbe, den andra gitarristen, så slutade hon och ville ta med mig. Och så satt vi där utan sångare igen. De som sjöng ville lika mycket som vi, annars var det rätt trevligt. Tänkte inte så mycket på hur det funkar. Sen så, medan vi spelade med Lambs Become Lions så började jag vilja spela lite hårdare musik och ja, ha en killsångare. Skrik, typ, eller clean, i alla fall en killsångare och hårdare musik. Och sen så fick vi som, vi hörde av oss till en kille som heter Filip. Och det blev som att han skulle lära sig skrika. Så. Och så då hade vi han i som baktanken vi skulle testa med han. Så han började träna och lära sig och vi fortsatte att göra låtar med varandra i bandet och det har alltid varit samma. Alltså Tobbe, Anton, Jonte. Det har alltid varit vi som har varit med. Så då hade vi han i som baktanken vi skulle testa med han. Men då sen, för jag går state, precis som Jack, och vi träffades ju där igenom självklart. Och det som en dag, vi satt på musiklektion och så sa han som, för jag sa att vi söker sångare, vi fokuserar mer på sån skrikmusik. Sen berättade Anton om Jack Sundström som går i samma klass som han och började, eller sa att han hade lämnat sitt band och han ville höra oss, eller i alla fall typ spela med oss. Så bestämde oss, kom jag samma helg? Ja, kom jag och prova. Jag var lite blyg första gången, men ja, vi får att spela in. Gick ju sådär. Ja, det gick riktigt jävla dåligt, men skit i det, så fortsatte vi repa och sådär. Så blev det som att vi fick tanken att vi skulle ha två skrikare, alltså Filip och då Jack. Men det blev som att han, Filip var inte engagerad alls. Så vi bestämde oss för att bara ta Jack. Det var väl lite för mycket, ja, ska man säga, låten var lite för krävande för mig då egentligen. För att jag hade inte känt att jag kunde klara av det. Och det var väldigt mycket låga delar och slöjigt och otydligt och inte coolt. Ja, vi hade ingen namn då så... Ja, men efter ett tag så...
kom jag och sångarna överens om Of Burning Bridges. Of Burning Bridges. Vi har väl alltid haft en bra kemi i bandet, har vi. Då har vi varit lite fram och tillbaka så där. Alla är inte så jättenöjda när vi har haft de andra sångerna eftersom att de flesta ville köra skrikmusik och ja, så där. Det var lite fram och tillbaka med det. Men nu när Jack har kommit in i bilden och de flesta har fått som de vill, så, eller alla har fått som de vill, så är det jättebra, tycker jag. Jonathan är lite negativ ibland. Jaja, tonåringar. Men då är vi liksom vårt kompletta femmannaband. Jag har som känt att... jag har alltid känt att det har varit bra med bandet sen vi började spela tillsammans. Men sen när Jack gick med, så blev det som att allting blev så perfekt. Det blev som att vi gick från att vara ett band till som en familj, kan man säga. För att när vi, det gick jätteofta som vi kanske kan göra saker tillsammans hela bandet, men när vi väl gör det så är det som... Det är skitkul, för att vi alla är som lika på ett eller annat sätt, medan vi ändå alla är som olika. Även fast det kan vara som... Det kan hända att det blir någon jobbig stund och så blir det som... Folk blir arga, fast det blir som... Man kommer över det, för det är som det man gör. Man kan ju inte som bara börja hejta helt på ett jordnöda. Alla typ BFF som har gjort så här armband och alla delar halsband och så här hjärtan som man delar i två delar. Och så alla varsin del från alla, som vi har fyra stycken halva hjärtan var. Just nu så går det väldigt bra för oss och vi får väldigt mycket gjort. Vi har ju nu varit i studion och lagt alla instrumenten och det är delar som inte är klart än, det blir inte så klart för låtarna. Så då har vi fem låtar som då ska bli en EP och vi ska... Jag har releasat den och folk ska kunna få tag i den kanoten. Ja, det går då mycket bättre än vad jag tidigare gjort. Men det kan alltid gå bättre. Och i dagsläget, personligt för mig, så har det varit att det har varit några smällar däremellan under den här resan. Men det som ändå varit att efter smällarna så har vi alltid kommit ut därifrån mycket starkare än tidigare. Och det känns bra, för att det betyder att vårt namn och det vi står för har faktiskt mening, för att det är sant och det står vi all för. Egentligen när vi alltid kommer ut bättre efteråt. Så. Ja, ifall vi bara får ut EP:n så kommer det nog gå väldigt bra. Få typ spela lite grann inför folk, typ. Spela in en CD om man förhoppningsvis blir signad. Framtiden ser ljus ut i mitt huvud. Så tror du kommer hålla? Ja, det kommer det, förhoppningsvis. Ja, alltså, tror jag att i framtiden så kommer vi fortfarande hålla kontakten. Jag hoppas det, i alla fall. Nu har ju min flickvän tänkt flytta ner till Borås så småningom och gå skola. Och då tänkte jag liksom eventuellt flytta med. Det beror på lite grann hur det har gått med bandet. Förhoppningsvis har vi hunnit komma ut lite grann och fått lite publik och sådär. Så att man får lite spelningar, för då finns det ju en anledning till att inte flytta med. Eller ytterligare en anledning till att inte flytta ner allt för långt bort. Så ja, nej, men jag tror det kommer hålla. Så jag tror vi ska fortsätta spela. Släppa EP:n, förhoppningsvis komma på nya låtar och spela in dem till slut och så få några spelningar och så, ja, fortsätta spela. Så. Och jag tror att det kommer hålla det här bandet faktiskt, för att jag och Jonte, Tobbe och Tobbe har som jag har känt dem sen ett av Jonte har känt sen födelsen ungefär. Och så det är som Vi vet hur varandra fungerar och sådär. Jack, det som, visst, jag har känt Jack i 3 år och de här två har känt han i ungefär 1 år kanske, mer eller mindre. Och det känns som att han har varit lika länge som alla andra. För att det som jag sa, vi är som en stor familj, känns det som. Det
det kan bara bli bättre eftersom det har bara blivit bättre nu och det har bara blivit bättre förr. Så att det känns bara som att det kommer bli bättre och jag tror vi kan hålla. Jag vill att vi ska hålla. Och jag vill ändå att vi ska fortsätta spela även fast vi inte gör det och ändå får spelningar och spela live i framtiden och att vi blir bättre och ja, kanske få att det utanför Europa eller i alla fall ut i Europa och spela. Vad jag vill att ska hända med Offbury Bridges egentligen är att jag vill att vi ska kunna expandera mer och efter den här EP:n så känner jag att vi har jobbat hårt för att planera och göra EP:n. Just nu så känner jag väl att det är ju lite jobbigt att det känns som det är bara få i bandet som verkligen vill satsa och är helt enkelt seriösa och visar framfötterna. Förut så var ju alla, det var ju som bara kul att spela förut. Vi var ju som ändå, ingen av oss var ju speciellt bra på att spela. Men under resan då så har ju alla blivit mycket bättre på det de gör. Men det är ju mer det där att jag förväntar mig mycket mer i framtiden än vad jag har gjort det senaste året. Det som är annorlunda nu är väl då att jag blir mycket samlare. Jag släpper loss mer här hos själva kanske. Förut när jag var tjejer i bandet och sådär så har liksom, man liksom inte vågat göra lika dumma saker. Sen har vi blivit med så här, på alltså, scenvan eller vad man ska säga. Även om vi inte spelar så mycket på scen för folk. Men här i lokalen har vi blivit med. Står och rockar loss lite grann istället för att börja stå som en fastfrusen isbjörn. Typ.